För dansbandet Date har hösten 2009 dominerats av SVT:s tävling Dansbandskampen. Och på lördag är det äntligen dags för final. Hur är det med nerverna? Ja, men jag tycker nerverna är hyfsat bra under kontroll i alla fall faktiskt. Det blir nog värre imorgon. Fråga mig imorgon så där vid 7:55 sådär. Då kommer det att spraka till i magen tror jag. Vi ska gå in och ge gärna tränartävlingen och visa vilka vi är. Och förhoppningsvis så gillar svenska folket det vi gör. Det blir spännande. Riktigt spännande. Efter finalen väntar en kort julledighet för Date, och det är något som kan behövas efter en intensiv höst. Det har ju varit väldigt jobbiga 2 månader, så att den här lilla julledigheten som Peter pratade om ska ju bli väldigt skön faktiskt. Men, vad är det som har varit jobbigt då till exempel? Under tiden man är med så är det ju det som händer bakom kulisserna som tittarna aldrig får reda på. Det är ju, har man gått vidare en vecka, då får man 2 nya låtar som man ska göra i ordning till nästa vecka. Och då gäller det först och främst att komma på någonting man ska göra med låtarna, ändra dem så att de passar en själv. Sen ska man arra upp det där och repa in så att det sitter, och det tar alltså hela veckan i anspråk. Så vi har kört från söndag till sen fredag kväll. Vi hade dansbandet Sekes, era konkurrenter, här på besök i XL Live för några dagar sedan. Och de lovade att de skulle streaka, alltså springa nakna på stan om de vann. Vad har ni för löfte att ge oss? Oj då, det blir svårt. Det är ju svårt att toppa det i och för sig. Men då kan vi kan toppa det. Uh-huh. Då jular vi och gör kullerbyttor nakna genom ett stort köpcenter i Sverige. Och det menar du på fullt allvar? Absolut, och det får vi göra i så fall nu. Det var du som sa det, så att i alla fall du. Nej, men det är klart, något sånt ska vi nog kunna hitta på. Har de lovat det så får vi toppa det med kullerbyttor och julning. Tack ska ni ha. Hej då.